Hej på er! Den här genomgången kommer handla om olika typer av kartor. Jag går först igenom lite vad vi redan har lärt oss och sen ska vi titta på de här olika typerna av kartor. Och anteckna gärna under tiden och om ni känner att ni behöver titta en gång till så då går ni tillbaka till bloggen och så tittar ni från början igen. Den kommer ligga kvar där. Okej, då sätter vi igång. Tidigare har vi lärt oss att kartan är en förminskning av våran värld. För att vi ska kunna förklara den och förstå den. Förstå hur länderna sitter ihop. Förstå vilka avstånd som är mellan olika platser och så vidare. Och förstå dessutom vilket klimat som är på olika platser. Det har vi pratat om. Och man kan förminska kartan i olika storlekar. Det kallas för skalor. Det beror på hur detaljerad man vill ha kartan. Om man vill visa en karta över bara vår bygård till exempel. Då gör man den ju i en väldigt stor skala. Alltså man har ett litet område som man förstorar upp. Vill man visa hela världen då gör man en mindre skala. Vi har också pratat om att kartan är indelad i latituder och longituder. Longituder är sträcken som går från norr till söder. Och latituder är sträcken som går från väster till öster. Och då finns det ju två streck som går på mitten. Den här kallas för nollmeridianen. Som går genom London. Nu skriver jag väldigt fult, jag ber om ursäkt för det. Det är det här strecket. Och här har vi ekvatorn som ligger där. Men det finns också andra kartor. Topografiska kartor till exempel. Topografiska kartor de visar nivåskillnader. De kan visa hur höga berg och kullar är. Och de förklarar vart höjder och dalar finns på kartan. Och då gör man alltid det i MÖH, meter över havet, som vi gick igenom förra veckan. Och att man gör det i meter över havet, det beror på att när vi går ut i naturen så är den ju aldrig riktigt platt. Utan det går alltid lite upp och ner. Det kommer backar, uppförsbackar och nedförsbackar, berg och dalar och gropar och så vidare. Så att, då är det svårt att skriva att den är meter över marken, för marken är alltid olika. Men havets nivå är ungefär lika, därför så mäter man det i meter över havet. Och de här nivåskillnaderna kan man se på de här strecken som finns på kartan. Det här känner ni säkerligen igen från era orienteringskartor. Här ser ni olika bruna streck och gropar. Och topografiska kartor, de använder man då till exempel i orientering när man ska hitta på kartan. Då behöver man ju veta, ja, här är det några konstiga streck. Det betyder nog antagligen att det är en kulle här. Eller det kan också vara en grop, vi får se när vi kommer fram. Eller vi kan titta närmare på kartan också. Det används också till sjökort för även på havsbotten är det olika nivåskillnader. Och vi vill ju gärna inte gå på något grund, stöta i havsbotten när vi är ute med våra båtar. Så därför så gör man sådana här nivåskillnader även där. Så att man ska veta vart man kan åka med båten och vart det inte får. Sen finns det tematiska kartor. Och tematiskt kommer från ordet tema. Så en tematisk karta visar ett visst tema. Det kan vara en politisk tema, ekonomisk tema, vädertema eller så vidare. Vi kommer gå igenom alla de här. Den här sista behöver ni inte lägga så mycket på minnet. Den vill jag mest att ni ska känna igen. Men de andra är ganska viktiga och de finns det frågor om i häftet också. Om vi tittar på första då, politisk karta. En politisk karta, den är indelad i olika politiska regioner. Som den här kartan till exempel. Och då är det viktigt att tänka på vilken färg man använder. För den här kartan visar hur man styr olika delar av Sverige. Och då är det ju viktigt att tänka på vilka färger man förväntar sig. Där vi ser de här röda områdena, då förväntar vi oss direkt, aha, men då är det nog vänsterstyre där. Eftersom vi är vana att vänster visas i rött och höger eller borgerligt visas i blått. Och så är det även på den här kartan. Så den politiska kartan visar antingen hur man röstar i ett visst område eller om ett land är en diktatur eller en demokrati. Eller hur många som har varit med och röstat. Så en politisk karta handlar om politik. En ekonomisk karta. Den handlar inte om pengar. Utan den handlar om hur man äger mark. Eller gårdar. Här ser vi två stycken gårdar. Smedby gård och Hageby gård. Och de ligger intill varandra. Och om vi säger då att Smedby gård skulle vilja bygga ett staket här. De ska bygga en ny kohage. Då vill de bygga det så här. Då måste de ju titta här på ekonomiska kartan. För här kan man ju se gränserna mellan gårdarna. Och då ser vi att här går ju faktiskt Hageby gårds gräns. Alltså är det inte lämpligt att Smedby gård sätter upp sitt staket här. Eftersom att
då inkräktar ju de på Hagebys mark. Så då måste de tänka om och dra sin kohage på något annat sätt. Så till exempelvis. Så en ekonomisk karta visar vilken mark man äger eller vem som äger marken. En fastighetskarta är en karta över en fastighet. En fastighet kan vara ett eller flera hus beroende på om man bor i villa eller om man bor i hyresområde eller bostadsrättsområde. Och den här fastighetskartan visar ju flera hus som tillhör samma fastighet. Och då kanske man undrar, men nu ska jag flytta in i en lägenhet och vilket hus ligger den då i? Då kan den här fastighetskartan sitta exempelvis i trapphuset eller man kanske får den när man flyttar in. Och då står det att jag bor i A2, då kan jag se, jaha, men då kommer jag bo i det här huset. Men vart ska jag gå med min sopsortering? Jag ska gå och sortera glas och papper exempelvis. Jaha, det är i hus B1, då ligger det här borta. Då blir det lättare för mig att hitta. Jag kanske också undrar vart tvättstugan är. Ja, då ligger den i A3. Så det är bra, med en fastighetskarta då kan man alltså hitta olika platser på sin fastighet. Alltså i till exempel sitt hyreshusområde, bostadsrättsområde. Eller då, om man har en egen villa, då är det ens egen fastighet som man gör en karta över. Så det är fastighetskartan. Nästa är väderkartan och den tror jag att ni alla känner igen. En väderkarta, den beskriver ju vädret och det är meteorologer som jobbar med den. Meteorologer är människor som jobbar med att förutspå eller studera vädret. Och på en väderkarta, då kan man se vilket väder som har varit men också vilket väder som ska bli. Och då tittar man på symboler som de här röda som visar att här kommer det komma en värmefront åt det här hållet. Och man tittar på de här blå pilarna här som visar att det är kalla vindar som blåser nordöst åt det här hållet. Och man kikar på om det kommer ett regnoväder. Här nere ser vi ett regnoväder. Och då är det röda varma vindar här som blåser åt nordväst. Alltså kommer det kanske bli lite varmare här uppe i Norge. Och eventuell risk för regn. Så på en väderkarta kan man alltså se vilket väder som kommer att komma så småningom. Nästa är en befolkningskarta. Och befolkningskartan kan visa många olika teman. Det kan vara vart flest människor bor. Vart det är högst spädbarnsdödlighet. Vart flest människor jobbar som bönder. Eller som den här kartan till exempel som visar hur många Facebook-användare som bor i olika delar av världen. Och då är det alltså där det är mest ljust, där är det mest. Eller flest antal Facebook-användare. Sen ser ni också att det är lite ljusa streck mellan de olika delarna av världen. Och det är där Facebook-trafiken går mellan olika delar av världen. Här uppe i Nordamerika är det många Facebook-användare. I Europa, sa jag Nordeuropa? Nej, i Nordamerika. Och sen så sa jag Europa. Där finns det många Facebook-användare. Även här i Indien och sydöstra Asien. Här uppe finns det inga Facebook-användare i Ryssland och Ryssland och Kina nästan. Då kan man ju analysera då, vad kan det bero på? Jo, Kina exempelvis är ju faktiskt en diktatur. Där kan det vara så att diktatorn inte vill att man ska använda Facebook eftersom man inte vill att man ska sprida information, kunna organisera sig, att kanske göra uppror. Man vill inte att de ska ha för mycket kontakt med omvärlden och så vidare. Här finns inte heller så många Facebook-användare. Det kan ju bero på att i det här området så finns det många fattiga människor som bor som kanske inte har tillgång till internet. Det kan vara en av anledningarna. Sen finns det också diktaturer även där. Så man kan analysera utifrån befolkningskartan dra olika slutsatser helt enkelt utifrån den informationen man får. Sen finns den här geologiska kartan som ni inte behöver fokusera så himla mycket på. Men jag vill att ni ska ändå ha sett den. Och en geologisk karta handlar om jordens historia. Hur jorden och naturen har förändrats över tid. Och den visar också vad som är normalt och vad som hur nutiden avviker från det normala. Det kan ju vara till exempel klimatförändringar över tid. Eller det kan vara nederbörd över tid. Till exempel ibland säger de på vädret att vi har den varmaste sommaren på 50 år. Och då beror det på att man har då mätt temperaturen under 50 år och kommit fram till det här. Eller man säger att det kommer kanske bli 4 grader varmare på vår planet. Och då handlar det om att man har undersökt naturen och klimatet över så lång tid. Det är en geologisk karta. Alla kartor är användbara på sitt sätt. Och av kartor kan vi faktiskt lära oss massor om världen. Inte bara vart olika länder ligger, utan också hur världen fungerar, hur befolkning fungerar och hur politik fungerar.
På den här kartan ser vi hur många människor som lever på under 2 dollar om dagen. Alltså under ungefär 14 kronor om dagen. Och i färgförklaringen eller teckenförklaringen här, då ser vi hur många procent som de olika färgerna betyder. När det står no data, då kan det bero antingen på att man inte har mätt. Men det kan också bero på att det är så en liten del av befolkningen som lever på så lite pengar. Att det inte kommer upp till 2% som är nästa färgs lägsta siffra. Och då kan vi ju se att i våran del av världen, här uppe i Norge och Sverige, där finns det ingen data. Det beror antagligen på att det inte är så många människor som har så lite pengar att leva på om dagen. Men här i Indien exempelvis så kan vi se att där är det utbredd fattigdom. Och uppe i Ryssland där är det en betydande del av befolkningen men inte mer än max var fjärde person. Sen finns det någonting som kallas för GIS och det kanske ni har sett om ni har tittat i er kursplan att det är någonting som vi ska jobba med. Och vad betyder då GIS? Jo, det är geografiska informationssystem. Så G som är geografiska, I som är information och S som är system. Och GIS det är alla digitala kartor som ni använder på internet. Så varje gång ni använder en karta på nätet då använder ni GIS. Men ni kan också använda GIS i vardagen mer än vad ni tror. För till exempel, varje gång som ni använder GPS, till exempel Google Maps, när ni ska gå från en plats till en annan som ni är lite osäkra på vart den ligger, då använder ni GIS. Eller om ni är på ett café och helt plötsligt så frågar de på Facebook om ni vill logga in där, om ni vill visa att ni är där så att era kompisar vet att nu är Lisa på Espresso House i Skärholmen exempelvis. Då använder ni också GIS. Så alla kartor och all information om platser, det är GIS. Så GIS är digitala kartor. Vad är då en analog karta? Jo, en analog karta är alla utskrivna kartor i pappersform. Så en GIS-karta kan ju bli en analog karta om vi skriver ut den på papper. Om vi skriver ut en karta över Vårby från Google Maps, ja, då blir det en analog karta för då går inte den att ändra längre. Så en analog karta kan bara bli en digital karta om vi lägger in den på nätet och gör om den till en digital karta. Och en digital karta, en GIS-karta, kan bara bli en analog karta om vi skriver ut den och då går den ju inte att ändra längre. Fördelarna med digitala kartor eller GIS-kartor är att de kan visa mycket information och att de hela tiden uppdateras. Om vi tittar i en kartbok då märker vi ibland att det står fel. Uppdator skriver jag nu måste vi sudda. Uppdateras. Så. Jo, kartböckerna kan ju ibland visa fel information. Exempelvis kan det stå Jugoslavien eller Sovjetunionen fast det inte längre finns. Så händer det inte på en GIS-karta för den uppdateras hela tiden. Men det gör inte kartböckerna. Kartböckerna är interaktiva. Om vi till exempel går ut och går med det här Google Maps, då ser vi med pluppen vart vi är. Men vi har också samtidigt information. Vi sänder via en satellit ute i rymden som ser vart vi är, eller det är vi som sänder vart vår mobiltelefon eller vår iPad är. Så sänder vi information om vart vi är. Och då kan kartan visa oss, ja men du befinner dig här och du ska dit. Då blir det en liten plupp som följer våra steg. En digital karta kan också ha olika lager med olika information. Om vi till exempel vill göra en karta över Vårby gård i GIS, då kan vi göra ett lager som bara visar vilka vägar som finns i Vårby gård. Ett lager som visar de viktigaste husen och en som visar vegetationen. Sen lägger vi ihop de kartorna så får vi en karta som visar mycket information. Men nu kanske vi vill veta precis vart de viktigaste vägarna finns. Då släcker vi de här två så länge och då får vi se. Ja, ah, där ligger vägarna. Då kan vi välja att tända den här igen. Ja, men det verkar ju stämma överens bra. Då är det alltså därför man har dragit vägar där för att de här husen ligger där. Så en digital karta kan finnas i olika lager. Och det ska ni också få testa själva sen om ni går in på globalis.se. Om man ska säga en nackdel med GIS-kartan så är det ju att den inte alltid fungerar. Om vi inte har internetuppkoppling så kan vi inte använda GIS. Medan en kartbok fungerar ju varje dag. Det är inte så att ni kommer komma till skolan imorgon och säga att min kartbok funkar inte. För den kommer ju alltid att fungera förutom att den kanske visar fel information. Däremot så kräver GIS att vi har en internetuppkoppling. Så där ser ni skillnaderna mellan GIS och analog karta. Och där har ni också fått en genomgång om några olika sorters kartor. Med den här genomgången nu och de anteckningarna som ni förhoppningsvis har gjort, annars får ni kolla en gång till och anteckna, så kan ni nu lösa frågan.
frågorna som handlar om topografiska och tematiska kartor. Och även frågorna som handlar om GIS. Jag önskar er lycka till och vi ses igen om en vecka. Ha det så bra nu. Hej då!